Framtiden närmar sig i rasande fart. Demokratiska samlingspartiet. Du är ny minister. Du har ju inte haft ditt moment. Men jag kommer lösa det. Detta är första steget för mig. Att bli statsminister. Jag har en 500 kilo tung bajskorv som ni har klämt ur er i mitt knä. Välkommen till Välfärdsdepartementet.